Måndag morgon den 21 november. Andreas Nord heter jag och jag sitter här med ingen mindre än kungen ifrån Karlstad, Jonas Gustafsson. Nu jävlar är vi tillbaka i rutan, gubben. Härligt! Ja, riktigt fint. En liten härlig duett så här på måndag morgonen, va? Åh, fy fan vad skönt alltså. Och vi har ett fotbollsmästerskap framför oss nu som redan har startat. Det har det, det har det. Jag startade med öppningsmatchen här igår mellan Qatar och Ecuador. Det var väl kanske inte den läckraste fotbollshistorien vi har sett. Nej, så är det ju, men samtidigt alltså, jag kom in i lite VM-känslan då. Jag började konspirationsteoretiskt direkt efter 5 minuter. Det räckte med 5 minuter för att man skulle vara riktigt, det spårade ordentligt där med VAR-situationen. Vad var det, 3 minuter in på matchen tror jag? Ja, 3 eller 4 minuter in och sånt och så, alltså... Ja, det var ju offside, var det faktiskt. Det visade sig var det, men att det tar så lång tid att visa situationen, spekulationerna, han drar iväg rätt ja, ordentligt och tidigt. Alltså. Jag fick ju pudla, jag tweetade ut kvart var direkt, gjorde jag. Jag bara, jag tänkte, nej, jag som har sagt att nej, men de gör inte sånt. De har inte mutat. Och så kommer det där direkt, jag bara, ja, men är det inte så sjukt att du får den starten på mästerskapet, liksom? Det tar 3 minuter, så allt är riggat, allt är katastrof där, liksom. Det var helt så fantastiskt roligt var det. Men det tog ett tag innan man började komma ihåg den regeln att och målvakten är uppe så att försvararen räknas ju inte i offside. Exakt. Så han upphäver ju inte. Nej, exakt. Men rent sportsligt då, vad tyckte du om matchen här, premiärmatchen liksom? Ja, alltså för att vara helt ärlig, jag tror Qatar var jävligt nervösa. Ja men du, jag tänkte på det här i första halvlek. Det kändes som axlarna var här uppe. Ja, de var livrädda. Ja. Alltså om vi säger att det är livsfarligt att vara i Qatar, hur många kommer att överleva det här efter efter mästerskapet? Hemska spekulationer. Ja, nej, det var sportsligt vi var. Konspirationsteorierna är nu, men det är klart de är nervösa. De har mästerskap hemma. Det är nog en ganska hård regim där. Hårda kravställningar på dem. Alltså, jag vet inte tusan om det är så himla kul att springa ut på en sån. Det var nog ingen glädje utan snarare en press att gå ut och spela där. Ja, så ska man ju ha med sig liksom att Ecuador, de kunde väl spela med, de hade väl inte riktigt den pressen på sina axlar. De kändes ju mycket mer avslappna när de gick ut och bara spela sin ganska enkla fotboll, men den var ju effektiv med tanke på hur totalt liksom loja borta de såg ut Qatar, för det var det där lågt stående försvaret som bara läckte liksom i första halvlek. Ja. Ja, det var katastrof. Eller kvattastrof. Katastrof, ja. Nej, men det var... Vi är i alla fall igång nu, liksom. Även om den öppningsmatchen så är vi igång. Och idag så spelas det ju 3 matcher i VM. Ja, precis. Ja, man vet inte om man ska underskatta Qatars bedrift igår. De kanske är mycket bättre än man tror, alltså. Också. Man förväntade sig ju en bättre insats sett till vad man har hört innan. Dels att de har tränat tillsammans under, alltså lägga på träningsläger i typ ett halvår ihop. De har vunnit det asiatiska mästerskapet, det här laget. Så att förväntningarna var ju högre. Sen är det som du säger, det kändes som det var stor press och nervositet på dem. Och jag spelade alltså igår under match 10 minuter in så tog jag Senegal rakt till 2-20. Den är alltså nere på 1-65. Ecuador menar du? Eller nej, jag spelar Senegal i nästa match till 2-20. Den är nere på 1-65 nu. Men jag börjar spekulera i, visst, den kommer jag aldrig gå upp till 2-20 igen. Men det blir nog lite överreaktion kanske. Sett för första halvlek där, man tänkte ju att det var ett pojklag som ställdes ut på. Ja, men så lite så var det. Så dåliga tror jag inte de är. Nej, jag tror inte det heller. Jag tror att vi kommer se att de revancherar sig lite grann mot Senegal och mot Nederländerna. Sen att de går vidare i gruppen, det får vi nog nästan utesluta som det sett ut här inledningsvis. Ja, men precis. Och sen så, jag funderar på, det var ju sämsta insatsen på 92 år. Jag funderar på om något värdland någonsin har missat att gå vidare från gruppen. Jag kommer inte ihåg vad det var för statistik jag fick på det, men det var väl första premiärförlusten för den. Ja, på 92 VM. År. Ja. Så att vi får se, men de kommer inte gå vidare med den här truppen som det ser. Nej, det blir väl första gången någon på, jag kommer inte på, ni får gärna kommentera och säga om det är någon som någon gång som ni kommer på att de har världsnation inte gått vidare från gruppen. Ja. För jag kommer inte ihåg på något mästerskap. Nej, jag gör inte det heller, inte mina 28 levnader i alla fall. Nej. Ja, det kan vara USA i USA 94. Jo, men de gick nog också vidare, tror jag. De gick vidare också. Ja, du ser. Ja, spännande. Spännande, men vi är igång i alla fall. Och idag trampar de in den engelska maskinen. Ja, Southgate & Company mot Iran. Det är ju första matchen idag, måndag 14.00.
Mm. Vad tror du om det här England? De är ju ofta liksom högt betrodda av spelbolagen liksom som en stor favorit. Och det, ja, med det laget de har så är det ju inte konstigt. Men de har ju inte lyckats under Southgate. Eller för länge sedan de lyckades sitt mästerskap. Jag tycker de har gått ganska långt i mästerskapen ändå under honom. I en final. Ja, så det är väl så. Men samtidigt, deras styrka är ju i försvaret. Är det. Och VM-premiären här nu möter ett Iran som kommer vara ganska lågt stående, tror jag. Och kontra. Ja. 27 grader är det du har då. Och sen så, jag tror fan att oddset tilltalar mig inte. De är för stora favoriter för en sån tillknäppt match. Nu kommer det att bli slakt ut för det bara för att jag säger det här, men jag tror jag är skeptisk, alltså. Jag är riktigt skeptisk, för att jag tycker ändå Southgate som tränare, det är ju inte så här ut och spela ut en fin anfallsfotboll de skulle kunna med den här truppen, utan det är ju som du säger, man prioriterar ju någon form av liksom sätta det defensiva och sen bygga liksom upp i matcherna. Men samma sak uttagningen här, det preliminärt ser ut att vara Sterling före Phil Foden till exempel. Jag tycker det är också talande. Liksom. Southgate vågar inte riktigt öppna spjällen fullt med den här truppen. Nej. Möter nu ett Iran som, vi har ju ändå sett liksom resultatmässigt från Iran att det är ett lag som är välorganiserade, svåra att göra mål på. Nu spelar man i det hög värme nere liksom i Qatar. Jag tror inte det här är någon jätterolig match för de här stjärnorna i England heller liksom, som väntar. Visst, Kane, Saka, Declan Rice, Maguire och gubbarna. Liksom, det är klart, det är ju spelare som, de är ju på högsta nivån i Premier League, många av dem. Precis. Jag har ett intressant speltips här faktiskt. Mm-hmm. Det är en liten spelare som ligger mig varmt om hjärtat faktiskt. Jag som startar någon matchen att göra mål. Nu är du. Utan spela special här alltså. Ja, spela målgörare där. Vad har du hittat här då? Det här sticker jag ut hakan och det här blir ju mitt spel i den här matchen för idag som jag kommer pusha ut ordentligt också. Sen Kieran Trippier 16 gånger pengarna. Oj, 16 gånger smeten på Trippier att göra mål. Så det är mitt spel i den här matchen. Varför det känns inte? Fruktansvärt varför bra inte på förhand. Det är lite jobbigt här, för jag var ju inne på jag var lite inne på först under 2,5 i den här matchen, men jag tycker jag har börjat bli lite pressat då, så att jag har faktiskt börjat snegla lite på en pluslina på Iran, för jag tror att vi inte kommer se att resultatet springer iväg för mycket, men jag sitter väl lugnt i båten, speciellt här nu när du med det självförtroendet skickar med Trippier till 16 gånger pengarna, då kör vi väl på det liksom. Ja. Det är lite sticker ut hakan i den här matchen, men det är inte enda match jag sticker ut. Det här är ju visserligen mitt högsta odds idag. Jag har även ett spel i en match senare som är, ja, det är lite fegare spel på den här. Vi kan väl säga att kungen av Karlstad har en annan definition av fega spel än vi andra. Ja, men man måste ju våga sticka ut hakan lite när det är VM. Ja, men det är helt rätt. Jag är ju lite försiktig än det. Jag brukar ju mest spela mainlinerna liksom, i Asien så, men Jag är väl inte riktigt där att jag har tryckt av än, utan jag lutar väl någon form av pluslina kanske under spel lite grann, men jag tror 16 gånger pengarna. Vi kör på den i den här matchen. Ja, men han har ju varit extremt bra på att göra frisparksmål i Newcastle sedan han kom dit. Han är du är lite färgad också. Ja, det är så är det. Det är en spelare. Ja, nej, men han är god liksom. Jag kan förstå att du gillar ett sånt här spel. Varför inte? Ja, men det är lite roligt att ha följa i matchen. En liten tv-pengar kanske. Ja, det är lite så. Man kommer att sitta bänkad framför det här, helt klart. Alltså det är, vet jag som NHL-älskare också, det är intensivt schema nu. Det är bara upp, sätta på kaffekokan, kolla första matchen vid 11 från och med imorgon. Idag är det 14, visso. Och sen är det bara sitta natten lång liksom. Får man sova några timmar där på förmiddag. Nej, men en målsnål match överlag där då, så tror vi båda två faktiskt. Ja, men jag tror det är ett organiserat Iran nere i värmen i Qatar. Jag har väl svårt generellt att se att det här VM:et liksom ska bli så där jättemålrikt med tanke på de liksom förutsättningarna klimatmässigt, och sen är många av de här lagen de är ganska väl organiserade defensivt, de här lite underdogsen, men har ju svårt att göra mål istället, så att jag tror Iran kommer försöka spela en defensivt tight fotboll liksom, och försöka skälla poäng den vägen. Ja, och det är möjligt att lyckas.
Vi får se. Southgate och kompan har inte imponerat på mig när jag sett av de sista. Jag har ju tyvärr får man väl säga Nations League-matcherna liksom färskt i minnet fortfarande där de har varit helt liksom under isen. Ja, fullständigt alltså i många matcher. Men jag sa det med genomgången när vi med Anton här när vi gick igenom gruppen att man ska vara lite försiktig också med Nations League och lägga för stor vikt på det, ja. För det är lite av en plojturnering i viss bemärkelse om man vill kalla det. Vilken målvakt startade? Förväntas starta. Ja, det är Pickford som är preliminär. Herregud, släng honom åt. Vad håller de på med? Ja, men det är väl han har väl stått i år och dagar nu. Nej, liksom. Nej, Nick Pope har varit. Ja, jag vet att du vill ha Nick Pope, men ja. Nej, Pickford är preliminär. Vi får väl se om det kan roteras. Ja, men då, nej. Nu går vi över 3,5 på Iran. Det kommer tappas in ett par bollar. Ja, nej, fan. Pluslinan är Iran kanske. Jag har ingenting till övers för Pickford, har jag inte. Nej, det är många som inte har det. Och det nej, jag tycker Nick Pope har verkligen visat. Nu gjorde han bort sig lite i senaste landskampen att spela. Men han är mycket, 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 mycket bättre målvakt. Han som är sagt, lite, målvakt. Sitter med Newcastle-fan om det är någon som har missat det också. Vi hör ju Trippier och Nick Pope, det är liksom dagens snack. Ja, men jag köper att inte Wilson går in från start. Ja, det var ju bra i alla fall att du köpte det. Nej, men Nick Pope har varit outstanding i ligan. Han har varit bra, han har varit jättebra. Ja, men det var ju Trippier och Nick Pope, absolut. Jag förstår att du vill lyfta dem. Det är spelare som har gjort avtryck den här säsongen. Ja, och det är sådana spelare man ska spelare som har form. Ja, men varför inte? Alltså, det är väl helt rätt. Om de är i zonen så spelar de. Och det är väl det här jag kan tycka tråkigt med Southgate. Jag är inte säker på att han är den typen av tränare som kommer göra det heller alla gånger. Nej, men det är ju Pickford och Maguire. Det är väl två spelare som är ganska kända för att inte ha så bra form, kanske. Vi får, alltså, Maguire, han följde sig bak länge, skulle jag säga. Det är, frågan är liksom hur... Om han får liksom chansen att revanschera sig lite här nu då i landslaget med tanke på... Ja. Hur det har sett ut i ligan, för det har han har ju inte haft det kul alltså. Jag börjar faktiskt tycka synd om honom på riktigt. Jag tycker det är, visst nu är det en kille som tjänar miljoner så mycket kan man sympatisera, men det är klart han får ta mycket skit alltså. Det får man. Ja, men så är det. Ja, men vi släpper väl 14-0 matchen och tar oss vidare till 17-0 historien där Senegal möter Nederländerna. Och vad tror vi här då? Kan det här afrikanska laget som vann afrikanska mästerskapet hitta på någonting mot det här nederländska? Ja, jag har ju faktiskt Senegal som lite av en dark horse i den här gruppen. Faktiskt. Nu verkar ju inte Mané starta. Nej, den där häckstocken fick aldrig fart på honom riktigt. Nej. Så att han ser ju ut och inte, eller han är väl inte med, väl bekräftat i de här första matcherna. Så får vi väl se om han hinner komma in någonting då. Men vill trolla till det lite. Men samtidigt alltså, jag tror att Nederländerna är lite överskattade. Ja. Jag har snurrat den här matchen ganska mycket för att det blev ju en liten reaktion när vi såg att Sané liksom skulle missa matchen här också. Och det är klart att det är en världsstjärna som försvinner. Men det är ett Senegal som ändå är, alltså de har en solid defensiv. Det såg vi i afrikanska mästerskapet. De är välorganiserade och de har ju andra spelare också som spelar på hög nivå. Så att jag tror inte de går och faller liksom enbart med Sané. Även om det såklart offensivt ett jättetapp liksom. Ja, jag tror det. Men samtidigt alltså Holland, eller Nederländerna, förlåt. Nu är vi tillbaka i den gamla klassiska fällan. Jag har inte mycket till övers för dem. Alltså jag tycker de är lite överskattade faktiskt. Och det här är en ganska jämn match. Visst är det bara 25 grader, det går ner lite där under dagen. Den spelas ju 17 svensk tid om jag kommer ihåg rätt. Ja, stämmer bra. Nej, men det kan bli en ganska sevärd match det här, tror jag. Nederländska matcher på det brukar vara ganska roliga att kolla på. Mycket mål och de kör på. Senegal kommer nog köra på också, tror jag. Så det här kan bli en riktigt rolig tillställning. Över 2,5 mål är spelbart. Men jag har hittat ett annat spel på Expect här. Som jag kör i den här matchen. Titta, vet du, nu gick det... Ja, det gick det ner. Det droppar live över gesen innan du pilar på oss. Ja. Nej, men Senegal över 1,5 till 5,60. Ja, nu gick det också ner.
Du styr marknaden här, gubben. Ja, du gillar ju sådana här målspel och du tyckte att det här inte var en högoddsare liksom. Nej, men, det, nej, men lite roligt ska man få så här med en premiär. Absolut, absolut. Det är viktigt. Och jag tror att det kan bli 2-1 till något av lagen. Över 2,5 är ganska övertygad om. Jag tror till och med kan springa iväg till över 3,5 den här matchen. Ja, det kanske inte du riktigt är med mig. Jag är lite mer reserverad med tanke på det jag sett av Senegal. Och sen har ju Nederländerna ändå fått stärka upp liksom defensiven med Van Dijk in bland annat. Som inte har varit med tidigare mästerskap och sådär. Så det är klart att det kommer ju stabilisera defensiven något. Men jag har också sett det. Liksom hela Twitter typ sitter på Nederländerna här. Liksom. Och jag är inte riktigt lika såld på den sidan. Så jag lutar faktiskt Senegal lite här också. Jag är lite mer reserverad eller försiktig här och kommer klicka plus ett. Alltså pengarna tillbaka på uddamålsförlust till 1,77. Ja. Det är inte riktigt lika sexigt odds här som du får då. Men, nej, men det är fortfarande ganska helt okej okay, liksom 1,75. Ja, men jag tycker 1,75. Man kan ju ta plus 0,75 och gillar också. Jag är väl någonstans landar jag bara i att Senegal är vana med att spela med det här klimatet. De är välorganiserade defensivt. Har ändå liksom visat att de kan vinna mästerskap i och med det afrikanska mästerskapet. Sen ska man ha med sig afrikanska lag i sådana här sammanhang har ju historiskt sett haft svårt att hävda sig. Liksom. Ja. Men jag är inte helt såld på Nederländerna förrän jag har sett dem här. Jag vet att de gjort bra insatser tidigare i år i Nations League och så vidare, men kom nyheter här i morse till exempel, eller igår tror jag det var, igår morse att Memphis Depay kommer missa matchen också för Nederländerna, så att man tappar lite offensiv spets där. Även om han har varit lite kanske kall i klubblagströjan, så i landslag har han ofta glänst ganska ordentligt, så jag tycker att det är ändå ett tapp liksom, det får man ju säga. Ja, men helt klart. Så att jag linar mer plus sidan, alltså plus linan och Senegal än vad jag linar Nederländerna i dagsläget. Snyggt. Mm. Vi kan väl ta hoppa in på, jag får ta trycka bort dem här, ni ser spelen då. Så att vi ser. Inför sista matchen då i denna måndag kväll blir det då 20.00 möts USA och Wales. Ja, det här blir intressant. Det här blir sjukt intressant. För mig är det lite två olika typer av generationer som möts här också. Det är liksom ett ungt USA som storsatsar ju framförallt inför VM 2026 när man kommer att ha hemmaplan. Ja. Möter ett Wales med spelare som vi känner ju igen dem i det här laget. Det är Bale, det är Ramsey och gubbarna liksom. Så att det, ja, jag känner att senaste mästerskapet, om det var EM, alltså... Nej, de har tappat geisten, känns det som. Alltså, ja, jag tycker det. Jag håller USA som, för mig är USA tvåa i gruppen. Ja. Det är de. Jag har svårt att vilja liksom ranka upp Wales i... Ja, absolut inte ovanför. Och, nej, jag vet inte. Jag tycker bara att det här USA känns så mycket mer spännande. Och det finns mer höjd i det på. Ja. Det är liksom en ung generation fotbollsspelare som ändå har liksom börjat visa upp sig. Det är spelare vi ändå känner igen från Europa också. Pulisic bland annat, det är väl ett namn som sticker ut lite grann här. Så att, precis. Jag lutar USA. Det tråkiga här är väl att oddset har så smått liksom hela tiden droppat av sen det öppnade. Då. Däremot så har ju vi skickat med ett långtidsspel sen tidigare att USA ska gå vidare ur gruppen till två gånger pengarna, vilket jag tyckte var ett jättebra spel på förhand. Ja, men det håller jag med om. Jag tror att Pulisic kan visa lite här nu faktiskt i det här mästerskapet. Han har inte riktigt fått det att fungera i Chelsea, men han är en jäkligt bra spelare. Ja. Absolut. Jag sneglar lite lätt här. Expect erbjuder 2,75 på USA över 1,5. Ja, men vet du vad? Den skulle vi kunna ta. Varför inte? Du gillar ju de här målen. Ja, över ett och linorna och jag kan ändå hålla med om att jag vill luta USA på något sätt här. Ja. Sen får man ju liksom såklart, man ska alltid ha respekt för, jag menar Bale på en bra dag är ju fortfarande liksom gudabenåvad med den dagen han har. Men jag vet inte hur motiverad en sån gubbe är här i det här sammanhanget nere i, eller man kanske är fel att prata om motivation, det är VM, liksom. Men jag vet inte, det som du säger, jag har känslan att de har tappat lite geisten som du säger. Jag är inte imponerad av det här gänget, tycker de i Nations League när vi såg dem, det var inte bra där heller. USA känns unga, hungriga på uppgång och visst, de har sina brister i det laget också, men jag håller USA som favoriter inför fighten, vilket de är oddsmässigt, men
Kanske till och med ska ner lite till. Och vi kan väl klicka över 1,5 mål här då. Ja, kul. Då har man lite att se fram emot även den här matchen. Ja, trevligt. Ja, men det, jag kommer ju sitta bänkad framför varje dag. Varje match. Jag kommer inte missa en match. TVn får bara snurra liksom. Ja, men så är det. Och det är ganska skönt att ha mästerskapet som du var inne på. För man vet vad man ska göra. Ja. Man sitter där. Förra åren när man gick i skolan så var det alltid fotboll och fotbolls-VM-ledigt och OS-ledigt och allt vad det nu kan vara. Och nu känns det samma sak. Nu sitter vi och gör inspelningarna på morgnarna och sen analyserar vi matchen under dagarna. Fantastiskt skönt. Nej, jag kan bara hålla med. Det är skönt sådär att man kan fokusera på en grej egentligen bara. Mm. Släppa allt annat och vara helt inne i det här. Ja, jäklar vad kul. Ja, mycket, mycket skoj. Jag vill bara tipsa också alla att inne på 1X2 här så har vi alltså tagit fram en VM-portal där ni har all information man kan tänkas behöva. Man kan se vilka matcher som spelas under dagen, tiderna, vart de spelas, alltså vilken kanal. Du hittar odds, du hittar speltips, du hittar guider, alltså du hittar allt du behöver här och lite till. Ja, det är helt fantastiskt. Det är klockret, enda sidan ni behöver under hela mästerskapet. Inte svårare än så. Nej. Inte allt jävligt sagt utav mig heller. Fast du är lite jävig här. Vi pratar Trippier och Nick Pope och såklart vår egen hemsida. Ja, härligt. Det är så mycket, mycket härligt. Kan väl också säga det för alla som... Det här är ju första avsnittet vi spelar in. Och klockan 10 varje dag under VM, när det spelas matcher ska sägas i alla fall, kommer vi att sitta här och eller stå och skicka med våra tankar och idéer inför dagen, så kan ni börja dagen med en kopp kaffe och lyssna på våra vackra röster och stämmor och bli lite klokare. Och så komma skall och sen syns vi dagen efter ännu en gång då. Så att, precis. Ja. Härligt! Ja. Vi säger väl så. Första avsnittet inspelat. Det gör vi. Ha det bra! Fint. Tja. Tja.